tjuvar är väldigt problematiskt. Jag försöker göra så men exempelvis så kommer vi liksom runt. Men jag var ju arg någon kväll och hörde Lisa som sa det hon mellan Robert och läste. Det är de egentligen har, det är ju större än de mesta kommer med igång. Sağ tarafı, sol tarafı. Cansel. Sordum kimler diye. Cansel. Ama ön aranda kuruyor. Sen ben konuşmayı ama tamam. Yok, kardeşine bağlı. Söyleyeyim, şimdi çökerek.